Bubakari får ingen frispark. Lite irriterad. Och då blir det drömläge. Rex Ankersen utanför. Han får bollen. Bra skottläge för Ankersen som släpper den. Och det är mål! IFK Göteborg! Det är Omarsson som gör 2-0 för Blåvitt. Men skulle det inte ha varit frispark där på mitten? Abubakari rejält uppretad på huvuddomare Andreas Ekberg. Andra fullträffen för Elias Omarsson i Blåvitt tröjan. Efter en upprullning, en väldigt fin kontring. Passningen kommer från Ankersen. Ja, ett jätteläge från den där duellen mitt på planen. 3-2 läget. Känns som att Rick ska slå den på Omarsson i första läget. Ändrar sig sen, sätter ut det på Ankersen. Som istället blir den som får servera Omarsson. Jag tyckte det luktade offside. Målet är godkänt.